Han kan inte ta det. Det tog oss i skolan. Var är du gäst? Var är du då polisen? Ben arvelodit homs, arsvichodit, omi iqo, ra iqo, ra unda qopiligo. Saxlidan gamovedi. Da tvitfirinavi modioda dabla. Tsavida chotaze motrialda da chamagdo bombi. Movasari tsakseway ro ragatsore moqdeboda. Chem meugles baxshi iqo. Imasan upro akhlo chamvarda da kide kargi ar moqda tore isit tsaikseboda. Gamovikhetit mere. Uge სოფეს დასტრიალებდა გარშემო, სულ გარშემოულდა და ესი მანქანას ესალა იყო მანქანა და ეს მანქანაზე მონგროდით ვინც მოვასარით რა. ესე ხალათები რაღაცები და დავხედი და გამოვიქეცით ერედვისკენა. ჩვენ რო წამოვედით, მერე დატრიალდნენ ოსები და რაც რამე იყო სახლებში. Kina, masala, sakoneli garegis. Saukide saqlebsa da swandren. Saqlebsa swandren. Sopeshi eti biçi mokles, gzipirasa tsoro da iman ver maasro gamosrebai. 9 månader har gått sedan kriget mellan Ryssland och Georgien. Staden Gori är redan till det yttre återställd, men såg ut så här i augusti 2008. Rapporterna från det lilla men strategiskt viktiga landet i Kaukasus är nu färre, men situationen kanske sämre än någonsin. Politisk kris, usel ekonomi och en våg av internflyktingar att ta hand om. Man kan inte rumma det vart bombig zaze iqo chamvardi eritromovatanet stadioni ari ogamdeboda uga shoferma ber dainaqa da ikro chavarda kinagamats ik daviqupets uqolan kves kinama moqeti makan mankan ese dadga mankanai da gadmovedit rogorts iqo gadavshit manam gamoviketit manamde sinam teli chveni sopeli ikandis da su tankebi rusis tankebi ratebi sankeyo სამსე იყო და ჩვენ იარაღი ასეც არ აქვს და უიარაღები ვიღავთ ეგ ბომბამდე ის Omkring 130 000 etniska georgier har tvingats iväg från utbrytarrepublikerna Sydossetien och Abkhazien. Det strategiskt viktiga Kodori-området i Abkhazien sägs vara helt rensat på etniska georgier. Hur många som har återvänt till Sydossetien är oklart, men det finns fortfarande georgier som packar ihop och ger sig av söderut till den säkrare sidan av gränsen. Och det är här de hamnar, i gigantiska nybyggda permanenta flyktingförläggningar. Den här rymmer 2000 identiska småhus i snörräta rader utslängda på den georgiska landsbygden. They have no infrastructure there. What can they do in order to see this picture? I have been there, you see. This is terrible. This is like reservation, you see. But maybe nowadays it's better than nothing. But I would like to solve this problem more successfully. Professor Tamara Kiknadze sammanfattar Georgiens största problem och missnöjet med presidenten. Few people support him, you see, and his rate is very low because we face political crisis. Because our social, political, economical situation nowadays in Georgia is very poor, you see. And we have these lost territories, so many refugees, very high rate of poverty, you see. They are starving elementary and conditions are terrible, you see. We need normal government in order to organize normal life for our citizens, you see. And if they can't do this, if they are not able, you see, to create such kind of conditions, they must go away, they must resign. Sedan en månad tillbaka demonstrerar folk utanför parlamentet. En stor del av Tbilisis paradgata Rustaveli är avstängd och demonstranterna vägrar lämna platsen förrän presidenten avgår. There's no freedom of speech, there's no freedom of media, there's no freedom of court, freedom of legislative body, and it's all against the democratic institutions.
We still have no idea why this war happened, but we know that lots of people are killed. I november förra året utbröt också stora demonstrationer i Tbilisi som Saakashvili lät slå ner med våld. Den här gången har det hittills varit lugnt och ska så förbli, hoppas demonstranterna. How long will you stay here for? Till Saakashvili resigns, we're going to stay here absolutely peacefully. Men igår kväll kom de första sammandrabbningarna när demonstranter krävde att tre oppositionella skulle släppas ur häktet. Oppositionsledaren Nino Borjanadze försökte dämpa våldsamheterna, men enligt myndigheterna skadades 22 demonstranter, 6 poliser och en journalist. De tre som satt gripna släpptes idag efter vädjan från ortodoxa kyrkan. Trots att kriget i Georgien för länge sedan är slut så pågår en lågintensiv konflikt med spridda våldsamheter. Läget för en etnisk georgier uppe i Sydossetien är högst osäkert och därför så ger sig många av och lämnar sina hem. Vi ska följa med EUs observatörsstyrka EUMM upp till Sydossetien som sedan kriget bröt ut kontrolleras av Ryssland. We are now in Meshketa field office. We have to follow the highway. And then we have to leave the highway up to the ABL to Otsisi. EUMMs uppgift är att observera och rapportera om läget kring den så kallade administrativa gränsen mot Sydossetien. Just nu befinner vi oss på en plats som heter Otsisi som ligger precis i zonen mellan de georgiska och ryska positionerna. På georgisk sida här så har vi polis, på motsatt sida så har vi rysk militär samt sydossetiska gränsvakter. Om du skulle beskriva härifrån sett vilket område som ryssarna kontrollerar, hur ser det ut? Ungefär 500 meter den riktningen så har vi en rysk postering. Som därefter följer hela flodlinjen bort till dalgången där själva huvudpositionen finns. Och det här är alltså området som inte var ryskkontrollerat före kriget? Det är korrekt. Det här var georgiskt territorium. Och mitt emellan de georgiska och ryska styrkorna bor Nikolos Koreli och hans fru. Byn består av 6 hus varav 3 är permanentboenden. Paret Koreli har erbjudits en bostad i en av de nya flyktingförläggningarna, men de väljer att stanna kvar trots osäkerheten. Georgi däremot har inget alternativ till flyktingbostaden. Hans gård i Sydossetien har blivit stab för rysk militär. En gård som Georgi sörjer och som han vill berätta om. Эти 80 варя его катами. Ой, эсэте бро, ორი კაცი ვეშეჭანდა. 80. Эти 40 ჭუკია იყო. Ერთი მამალი ჭუკია ყვამდა ძველი ბებერი ჭუკია ყველა მხელაი. Эти 20 კაცი უნდა და რო ვეშეჭანდა. ეგრე დარჩა იქ. Аба გეხარდებოდა თოსებს, მაგრამ იქნებოდა. გეხარდებოდა თოსებს, მაგრამ იმოდენა კონება, მაგრამ იქ. Ჩვენ კი ტიტველები გამოვიდეთ ეგ. გამოგვიგეთ.